Du menar att de sitter och äter upp allt köttet nu? Ja, det var så här ju. På papperna jag fick så var det 8 jurymedlemmar. En tallrik till fotografering och en förvisning. Mm. Och då blev det ju 5 tallrikar. Men nu idag hade vi behövt 6 tallrikar egentligen. Nej. Men då får jag gå och fråga dem sen då. Men, vi kan men det ju, är jävligt gott kött, jag lovar. Ja, det är gott kött, det vet vi det. Ja, det är bra. Vi såg ju köttet, så det ena biten där var ryggen som du stekt på. Med benen, ja. Alltså sen tranchera efter stekning. Okej, okay, och då blev det som ett litet revben där då. Men det var, du sa rökt, men är det... Jo, revbenen är rökta. Sadeln är inte rökt, den är bara stekt på hällen och bara salt, inget annat. Det är så fint lamm helt enkelt. Och sen hade du då en buljong på det... Löksoppa, tanken är scoutläge som du sa innan. Och då har man ofta en stormkök. Mm. Kan man ha löksoppa eller någonting är ju. Och sen så har man ofta en hajkbricka man delar om man grillar. Därför är det 2 portioner på en tallrik. Och det här är då lite skogskänsla. Och det är garnityrerna på löksoppan, ostkräm. Lökringarna är friterade med surdeg. Så du har ju brödet i löksoppan. Yep. Lite så har jag tänkt. Så väldigt trevligt ut. Alltså de scoutlägarna som jag har varit på i Åse, det har inte varit fullt så här snyggt och genomarbetat. Men jag fattar. Du menar? Fattar i den. Ja, jo. Det kanske inte lade ner så mycket tid just på scoutmaten. Ja, men det kan man göra. Ta in skogen i matsalen. Ja, men det är så. Det som var här och svängde runt var så absolut jättetrevligt ut. Sen är den grov då. Då kan man tycka kanske att man vill ha en slät på det. Men jag har inte sagt att den där, för att ostkrämen är ju slät. Så man får 2 konsistenser, har jag tänkt lite där. Men är det bara persilja eller spenat i purén också? Nej, det är bara persilja. Och den är faktiskt inte kyld som man brukar, utan den är blancherad. Direkt ner i termomixer och med varmt brynt smör och mixar. Inga bikarbonat, ingenting. Och så lite salt. Och den här lilla rackan? Touchlav. Vad var det? Touchlav. Och det är fönsterlav. Mycket lav. Mm, lustigt, den växer inte på fönster, men det gör den. Och den är ett fönsterlav. Åh! Oh! Ja, det fick ni lite. Tack. Här kommer tillbaka köttet. Du är en hjälte. Nu gick ju skedarna och gafflarna låg med sidan så att man kan hålla och så skära så att det inte... Ja. Vi testar. Så den här om man vill, men det behöver man inte göra. Det är så mört så det är att skära med den här. Den här är då naturell. Ja, helt naturell. 7 månader gammalt lamm. Det är helt ekologiskt från Österö, fantastiskt bra. Var ligger Österö? Ligger utanför Tvååker. Varberg. Det är väldigt mustig och god och så lite söt. Verkligen löksopp, sky eller sås här. Jag håller med dig. Lammet är ju helt fantastiskt. Det lät som att det var krispigt fortfarande, var det? Ja, mycket bra krispigt. Krisp om det håller så länge. Okej, bra. Ja. Fint med olika knivar. Ja, visst. Det är prestationen konst, är... Oj, same konst. Vad har du stekt upp lammet till? Man brukar ju kanske köra lågt, men jag kör hög temperatur för att få lite liv. Och 150 grader på ugnen, 54 grader innetempo. Men det är ju i och med att det är på ben med så, ja. Så går det lite efter på i och med att det är så hög värme. Det är väldigt trevligt och vi förstår definitivt vad du menar med det här med scoutfeelingen och känslan är häftig. Härligt, härligt. Annorlunda och bra. Väldigt bra jobbat. Du ser också ut som du har haft väldigt bra kontroll på hela matlagningen. Så att, stor applåd, Dennis. Tack så mycket. Wow. Bra jobbat. Tack så mycket. Ja, väldigt bra. Ja, det kan bara lämna det.